Det är högsommar och gott om båtar i vattnet här vid Hammarkrogen i Stegeborg. Den där doften av hav, mat och skärgården är nästan oslagbar tycker jag. Jag väntar på två unga tjejer med lite udda, häftiga talanger som är på väg hit. En cirkusprinsessa och en baskettjej. Det är Jola Beros stjärna Elin König Andersson och Dolphins stjärna i rullstolsbasket Tilda Schönbäck som är på väg. De ska ta färjan tror jag så att jag smiter dit och kollar om de är på väg. Välkommen hit, visst är det fint? Ja, det är jättefint. Jag tror ni kommer trivas här. Sugna på lite mat? Ja. Kom. Future was designed just for me. I believe, wait and see. Kul att ni hittade hit till Stegeborg. Hur var det att åka färja? Det var trevligt. Det tuffade på bra. Ja. Vad tycker ni om det här stället då? Det är jättevackert. Ja, det är himla vackert. Har ni varit här förut? När jag var liten. Alltså det var väldigt länge sedan, men jag har varit här. Ja, jag har varit här någon gång också, men det är länge sedan. Ge lite mer smak kanske då. Att komma tillbaka. Ja, verkligen. Hörru, ni ser ju att det finns väldigt god mat på bordet. Ja, hugg in så mycket ni kan. Ja. Stick inte kniven i varandra, på att säga. Har ni träffats tidigare? Vet inte. Vi känner igen varandra väldigt väl. Men... Vi kan liksom inte placera riktigt. Nej, vartifrån. Vi sitter och klurar lite. Ja, ni gör det, ni klurar. Det kan inte ha varit så att ni stötte på varandra på Bråvalla, för där har ni varit i och för sig då ihop med drygt 50 000 andra festivalbesökare. Det kan ju ha hänt. Vem vet? Ja. Hur var det på Bråvalla? Men det var väldigt roligt. Det är ju alltid kul att titta på banden när de spelar. Och så härlig stämning liksom. Alla är glada. Alla är glada. Ja. Och du sov i tält, vet jag. Mm, jag var där, kampa, onsdag till söndag. Ja, är det så? Geggan. Ja, i geggan, ja, precis. Hur blött var det? Alltså, det var ganska bra fram till lördagen då det började ösa ner. Då vaknade vi och hittade vårt partytält i 15 000 bitar, 20 meter bort från campet. Nej, men ja, då började det bli geggigt. Ja, kanske en dålig, och i och för sig skönare än om det är för varmt. Elin, har du tältat någon gång när det är varmt? Ja, det har jag gjort. Mm. Jag sov där en natt förra året. Ja, okay. Och det var väldigt kallt när vi somnade och väldigt varmt när vi vaknade. Hur är känslan då? Så här klaustrofobisk, man vill bara ut. Ja, men lite så här bastukänsla. Så du tältade inte i år med andra ord? Nej, så var det inte. Ni har ju två häftiga talanger tycker jag. Två unga tjejer, 24, 25 år snart. Grattis i förskott. Tack. Om vi börjar med dig Elin, så har du varit cirkusartist sedan du var 5 år. Ja. Hela din familj är engagerad i Norrköpings cirkus och varieté. Varför blev det just cirkus? Det började med att mina systrar höll på med det. De fastnade för det. Och, det var väl min mellansyster som började i cirkusklass på Eneby skolan. Mm. och sen så började de träna med mig hemma när jag var typ 2-3. Och när jag var 5 så började jag på cirkusen. Och så fastnade jag där. Och har blivit kvar. Det är tur för alla oss som får se dig, för du kan verkligen vända ut och in på dig. Alltså, du är en av de absolut bästa cirkusakrobaterna i Sverige och i Europa kan jag tänka mig. Du har vunnit fina priser utomlands. Hur mycket har du fått träna för att komma dit du är idag? Det krävs otroligt fokus. Det kräver ju mycket träning, men jag tränar ju stort sett varje dag från att jag var liten till fortfarande håller jag på att träna hela tiden. Men jag tycker det är väldigt roligt, så att det är inget jobbigt för mig, utan det är ju
Jag håller på med det jag älskar. Men det är i stort sett varje dag träning. Så du kan ju, jag vet inte om du har sett Elin Tilda, men hon kan göra helt galna, omöjliga saker. Alltså allt från att spruta eld till att vända ut in på dig. Och sen några av dina specialiteter är ju handstans och slöja. Mm. Hur funkar det? Slöja eller tyg, det är ju, man klättrar. Jag brukar ha 10 meter tyg och klättra i. Och så klättrar man upp och virar in sig och släpper så att det blir som fall. Så fångas man upp innan backen, förhoppningsvis. Mm, just det, förhoppningsvis säger du ja. Men handståendet, då kör jag på ett högt podie. Mm. Så att jag står, jag behöver 5 meter i takhöjd för att kunna köra det. Okay. På det stora podiet så har jag lite mindre också. Och så står på händerna och blandar in lite akrobatik och sådär. En av specialiteterna är att kasta dig ner som en katt på golvet. Har jag läst någonstans? Säger jag fel nu? Ja, jo, men det gör jag också. Jag står, jag gör ett av mina specialmoves i handståendet är att jag står på kanten av podiet. Och det är väl hit på mig kanske. Mm. Så står jag på händerna och så hoppar jag ner på händerna och gör en kullerbytta fram. Mm. Häftigt. Så att, ja, man blir, alltså jag blir så himla imponerad. Tilda, du har gjort karriär i raketfart hos Dolphins rullstolsbasketlag. Så du har bara spelat ett drygt år. Mm. Hur i hela världen lyckas man med en sån grej? Liksom? Jag vet inte. Nej. Nej, jag vet faktiskt inte. Tränat, tycker det är kul. Mm. Alltså du var till och med, ni blev svenska mästare i våras. Grattis. Tack. Hur var det? Det var jättehäftigt att få uppleva. Var det, verkligen. Du gillade inte ens bollsport. Nej. Och nu är du en av de bästa. Också fått plats i ett kommande landslag. Hur mycket tränar du? När vi tränar med Dolphin så tränar vi väl 4 gånger i veckan. Och sen så brukar jag försöka lägga in lite egna skottträningar någon gång i veckan. Och sen så blir det lite gym däremellan. Och sen försöker jag hinna med att orka och rida lite. Ja. Alltså dina armar måste ju vara extremt starka, ser man. De borde kanske bli det snart. Ja, just det. Det saknas lite. Ja. Men ett år, liksom, hur kan man komma så långt på ett år? Jag ger mig inte. Du måste ju vara otroligt fokuserad. Ja, envis. Ja. Man är ju fan på att det ska funka. Mm. Mm, vi kommer ju fram till att ni är lejon båda två. Ja. Envisa till 1000. Mm. Elin, du var finalist i Talang 2010. Som gick på TV4. Och då medverkade i Jola Berus show tillsammans med gruppen Burnt Out Punks. Och nu är du faktiskt akrobat i Mamma Mia The Party. Ja. Och i NT:s recensioner så står de Norrköping-tjejen som var hetast i Laberus shower. Och stjärnstatus på premiären av Mamma Mia The Party. Ja. Lever du din dröm? Ja, det gör jag. Varje dag. Så att det är väldigt roligt att få hålla på med det man älskar. Och liksom, det är bara njuta så länge det varar, känner jag. Och nu är det Mamma Mia The Party för en ganska lång tid framöver. Mm. Ja, förhoppningsvis. Mm. Det är ju, hela våren är ju släppt i alla fall. Så att jag tror ju att det kommer hålla på ett bra tag. Vad gör du där? Vad är din roll i showen? Jag är en servitris i showen. Ja. Och jag kör lite cirkuskonster. Eller ganska mycket cirkuskonster. Och så är jag med och körar och dansar också. Och det är ju hela showen, alla är ju med och agerar och så att ganska stor bredd på det du gör liksom till och med att köra, men du sjunger himla bra. Vet du rätt att Abbas originalmedlemmar var faktiskt med på premiären? Mm. Det är ändå ganska stort kan man tycka. Ja, det var lite pirrigt. Väldigt roligt. Ja. Och de gick ju upp på scenen tillsammans efteråt. Så att det kändes väldigt, väldigt roligt. Häftigt. Mm. Tilda, nu nyligen här i sommar så spelar du med Sveriges bästa tjejer i tyska mästerskapen. Mm. Hur var det? Spela med bara tjejer till att börja med? Det för att annars är många grabbar. Ja, det var jättekul. I vanliga fall så kör man ju mixlag. Ja. Och i Dolphins är jag ensam tjej. Så det är jättekul att köra mot tjejer och med tjejer. Det blir ju lite annorlunda för att man har ju lite mer fysiska förutsättningar mot andra kvinnor liksom. Och sen kör man ju med damboll. Och det är lite trevligare att hålla i. De är lite mindre. Ja, vad är skillnaden? Det visste inte jag. Ja, den är lite mindre. Då kör man med en sexa. I vanliga ligan så kör vi med sjuor. Det är herrbollar. Mm. Man har ju liksom inte riktigt så stora händer som basketspelarna har. Ja, men grejen att då kan ju du det också. Du är van med både sexan och sjuan. Liksom. Sen jag läste någonstans att du tyckte det var svårt med själva
skotten. Ja. Hur har du... Hur bra är du idag? Hur har du tränat på det? Jag jobbar fortfarande på det. Det är väl min största svaghet nu. Och speciellt när man byter mellan olika bollar så blir det ju väldigt svårt att hitta... Man skjuter ju olika hårt liksom. Men sjuan får man ju skjuta hårdare för den är ju lite tyngre. Och lite sådär. Så skottet här... måste jag jobba fortfarande på. Ja, häftigt. Det här med landslaget. Det finns ju inte än. Det är på gång. Mm, Hur långt är det kvar liksom innan det kan bli ett landslag för tjejer? Alltså vi hoppas ju på att förbundet ska stödja oss och så att vi får vara med i BEM om 2 år. Mm. I år missar vi det för att vi inte hade stöd från förbundet. Men nu hoppas vi att de har sett oss, att vi kan, att vi finns och att vi kan spela mot, ja, men vi kan mäta oss mot andra lag. Som vi gjorde i Tyskland. Det är klart ni ska stöd från förbundet. Ja. Ni kommer ju vinna. Hörru ni, alltså du har ju väldigt snygga tatueringar på hela din arm. Och jag vet att du har gjort din första tatuering. Ja. Nu, precis bara. För en vecka sedan, ja. Ganska exakt. Också med ett lejon på ryggen. Mm. Det är ett lejon och lite blommor sådär. Hur ont gjorde det? Det gjorde väldigt ont. Jag tänker inte ljuga om det. Men det är värt det. Ja. Och du skrattar nu, gör ont. Är det inte så? Eller när du blir... Är det inte så att du skrattar när du gör ont? Ja, men jag får liksom... Ofta så får jag en reaktion att jag börjar och skratta så här. När man tänger och så här, om det gör väldigt ont. Liksom, att det blir... Jag börjar skratta istället. Det... Gör det mindre ont då? Nej, men alltså ibland. Det är klart att det hjälper lite. Man är ju glad i alla fall. Ja, precis. En styrka ju var glad. Ja. Men, hur många tatueringar har du till det? Jag har den här armen, sen har jag små tassar här, sen har jag noter i nacken och en text på foten. Alltså ni är ju helt klart 2 tävlingstjejer, det är ju bara så. Så det här kommer bli hur bra som helst, ni ska få vara med om en utmaning nu, tävla mot varandra. Ja, spännande. Hoppas ni gillar att skjuta. Ja. Du har väl skjutit lite pil och du är bra på skott, så vi kör då, häng med mig. Vi testar bokskytte någon gång. Jag har testat en gång förut. Har du gjort det? Ja. Jag har testat en gång också. Ah, väldigt länge sedan. Då är det lugnt. Jag räknar med att det blir många poänger alltså. Med de där armarna på båda. 2 vältränade tjejer. Okej då. Då är det så här. Ni ska skjuta på tavlan såklart. Ni står 10 meter bort och ni får 5 pilar var. Och ni tävlar mot alla i hela den här programserien. Okay. Lycka till. Ja. Vi börjar med Tilda då. Nu kör vi. Kom. Tilda, här är första pilen. Du ser så taggad ut. Fullt fokus. Oj. Jajamensan. Ja. Jag känner ingen press. Ingen press alls. Du har 3 pilar kvar. Men ni är ju 2 tävlingsmänniskor, det känner man ju. Att det är lite färdig på riktigt liksom. Nej. 2 pilar kvar. Men den där sitter väldigt bra, måste jag säga. Den sitter riktigt bra. Kommer den i gula snart, tror jag. Ja. Sista Tilda. Oh. Är så fokuserad tjejen. Nej, du är hur bra som helst. Den du satte du väldigt bra. Att alls. Måste jag också sätta en i alla fall. Ja. Elin, det är din tur. Klar, ingen press. Ja, ni tävlar ju mot varann för bövelen. Oj. Åh, vad svårt.